Ja. Är du med oss, Kalle? Du är med! Vi trodde du bara rage-quittade. Nej, jag satt och jobbade lite. Fixade lite ärenden på sajten och... Ja, så var det så tyst, tänkte jag. Nej, de har väl koncentrerade, tänkte jag. Kolla över, då har jag glömt sätta i laddsladden till bärbar dator för TS. Klassiskt. Ja, men det blev dagens fail. Jag känner att det var...